och jag har inte gått upp än. Eller jag har tekniskt sett rest mig, för jag har både kissat och jag har hämtat er och min dator. För att jag sitter och för över gårdagens vloggfiler. Och Lord have mercy i slutet utav gårdagens vlogg. Jag känner mig faktiskt inte ett dugg bakfull. Känner du dig bakfull? Inte det minsta. Jag är lite trött också, lite kanske. Det kanske klassas av bakfull. Men vi har inte sovit så länge heller. Nej, klockan är bara 9 och vi har varit vaken en stund. Så vi har kanske bara sovit i 7 någonting timmar kanske. Hur som helst då hade vi så roligt igår. Och för er som missade gårdagens vlogg så var vi alltså ute på galej igår. Och jag vet inte ens om vi sa det i vloggen, men maten var jättegod. Men framförallt så var det väldigt roligt, för vid klockan 9 så hade de en timme som de kallade Black Friday. Och då fick man dricka hur många drinkar man ville för 100 000 rupi. Alltså ungefär 75 kronor. Och den enda regeln var att man fick bara beställa en ny drink när man hade druckit upp den som man höll i liksom. Och that's what we did. Och vi fick valutan värt. Det fick vi. Jajamän. Fredrik, du åt lobster också. Vad gott. Ja, fantastiskt. Schmasken. Det som jag inser att jag ska göra nu innan vi går iväg till frukost är, det är två saker. Jag och Fredrik ska gå, vi såg ett tvätteri när vi gick härifrån igår. Vi ska kalla honom tvätteri, whatever. Vi ska lämna tvätt och få lite tvättat. För att jag vill gärna ha reskläderna som jag åkte hit i, vill jag gärna ha rena så att jag kan resa hem med dem igen. Sen är det skönt att slippa tvätta det första man gör när man kommer hem. Ja. Sängen var så skön här. Det är så rent. Men jag börjar vloggen idag med att pausa min ljudbok som jag precis har börjat lyssna på. Jag har bara lyssnat 40 minuter. Och slänger in ett litet reklamsamarbete tillsammans med BookBeat. Ni vet ju att jag älskar att lyssna på ljudböcker. Jag har pratat om det tidigare den här vloggveckan. Och jag är så glad att bli sponsrad av BookBeat. Just nu så har jag precis börjat på Glashjärtan av Colleen Hoover. Den ska tydligen vara otroligt bra. Jag vet ännu inte, det har gått en timme. Men jag har givetvis en rabattkod åt er på BookBeat som ni kan använda er utav. Och om ni använder koden Margareta så får ni alltså lyssna gratis i 60 dagar. Jag lämnar både länk, rabattkod, alla villkor för rabattkoden och så nedanför i min beskrivning som ni kan kika in på. Men jag tänkte ta det här tillfället i akt och prata om tre stycken böcker som jag önskar att jag hade lyssnat på första gången, lyssnat eller läst på första gången igen liksom. Så jag fick chansen att göra det. Som sagt, just nu håller jag på att lyssna på den här. I'm very excited about it. Om ni såg en tidigare vlogg så vet ni ju vad den första boken är. Och I'm very excited about it. Det är ju nämligen Fourth Wing av Rebecca Yarros. Det här är en av de bästa fantasyböckerna som jag någonsin har lyssnat på. Jag älskar fantasy. Fantasy är min favoritgenre, det vet ni om ni har hängt med ett tag. Jag gillar väldigt mycket annat också. Jag har två andra tips i den här lilla snutten. Men Fourth Wing är alltså en drakromans. Det handlar alltså om Violet som börjar på en drakskola. Och det händer all kinds of shit. Och den är så bra, alltså jag kan inte stressa nog. Jag pratade mer om den i min tidigare vlogg när vi var på Gillyöarna. Alltså, oh my goodness. Mina andra två bokrecensioner som jag önskar, och då menar jag verkligen att jag önskar att jag kunde lyssna på första gången igen, är det första är Wildfire. För det första så har det här den bästa manliga uppläsaren to this date, alltså ever. Han heter Teddy Hamilton. Det här är en engelsk inläst bok. Fourth Wing var på svenska, finns också på eller den här är på engelska och nästa finns på både svenska och engelska beroende på vad ni gillar för uppläsare. Men det här är alltså en superstimig, med andra ord ganska mycket vuxencontent romcom som är så bra. Alltså Hannah Grace som har skrivit den här har ju också skrivit succéboken Icebreaker som är del 1 i den här. De går att läsa fristående helt. Alltså inga problem. Alltså du kan börja med den här, du kan börja med den andra. Men det bygger givetvis lite in i varandra. Så Wildfire är så himla bra. Det handlar om en kille som har ett one night stand. Som de blir så här jätte bara wow vilken kemi. Och sen tänkte de inte mer med det. Och sen så är de då kampledare kan man säga så. På samma kamp och som ni förstår så blir de ju hemskt kära. Alltså den är verkligen så himla bra. Jag drog igenom hela den här i en sittning typ första gången som jag lyssnade på den.
Och den andra bokrecensionen är en bok som jag har rekommenderat åt er många, många, många gånger. Och jämt när ni frågar efter romantisk bok, det här finns som sagt, ja, printscreenen som ni ser här nu är på engelska, men den finns också på svenska om man föredrar att lyssna på det. Den här kommer också som en film snart, men det här är It Happened One Summer. Och det här är från Tessa Bailey, som är en av mina absoluta favoritromantiska författare. Hon har så mycket bra böcker. BookBeat har jättemånga av dem på appen. Och de är verkligen enormt bra. It Happened One Summer handlar om alltså socialiten, man drar alltså någon sån här fancy pants influencer från the big city, och av flera anledningar får åka ut på landet och vara där och typ ta hand om sin pappas legacy lite grann. Och då träffar hon såklart en tystlåten kar på landet. Och den är, alltså jag vet inte ens, han är sjö, jag vet inte om man kan säga sjökapten, men ja, han kör i alla fall båt. Och det är, nej, den här är bara, alltså det här var också en sån här bok, jag vet att jag har rekommenderat den här så många gånger till er, och jag älskar att den finns på BookBeat. Så, ja, om ni vill ha några bokrecensioner, alltså jag har läst 100, kanske tusentals böcker, både ljudbok, vanligt och så vidare. Vill ni ha bra tips, skriv en kommentar, jag gör mitt bästa. Och jag vill också säga det att BookBeat har enormt utbud, det finns garanterat något för dig. Och min största anledning till varför jag älskar BookBeat allra mest är för att de har den mest användarvänliga appen som man någonsin kan vara. Det är så lätt att hitta både nya böcker, och jag som ibland kan ha lite svårt att bestämma mig vad jag ska lyssna på, älskar hur BookBeat är upplagt. Ja, ni vet ju att det är min favorit listening app. Så är det med det, rabattkoden finns, länken finns nere i min beskrivning. Jag hoppas att ni definitivt kikar in på BookBeat, för att de är så bra. Och böcker är allt. Så är det, nu ska vi gå och hitta den där tvättgrejen, och sen ska vi äta frukost. Hungrig. Nu är jag jättehungrig till och med. Kan du gå mot ett askabubbis? Vi lämnade in tvätten. Vi lämnade in tvätten. Typ två stora tunga påsar liksom. Det kanske står hur mycket det är. Hur mycket? Ja, 4,6 kilo. Ja. För 116. Så typ 100 spänn. Bra, det var verkligen precis vid hotellet också. Så nu drar vi och äter frukost då. Eller? Ja. Vi satt oss då på, vad heter det då? Kilo Kitchen. Det är alltså hotellets restaurang. Eller ja, den restaurangen i alla fall som hotellet avtal med. Precis. Så det är verkligen precis dörr i dörr. Och det ser så himla fint ut. Kolla här, om ni vill. Om ni vill läsa så får ni pausa. Men det ser så himla gott ut. Jag tror att jag ska ha en avocado toast. Vad tror du? Ja. Ursäkta mig, men hur god ser den här ut då? Alltså. Vad tycker du, älskling? Vad tror du? Det här kommer bli jättebra. Jag tog två ägg vid sidan om. Jag är inte världens äggfan. Jag äter ju inte heller ägg så mycket som Fredrik inte äter det. Men jag tror det kan vara bra för detta och nyttigt. Jag tror det är gott. Framförallt. Fredrik tog små korvar. De är så små kycklingkorvar. Nu ska vi äta. Nu hoppas jag att de har städat klart, för att jag vill lägga mig lite till på sängen. Jag har lite ont i huvudet, men mer för att jag tror att jag har druckit väldigt lite vatten det sista dygnet. Men jag halsade massa vatten nu på frukosten givetvis. Ska dricka bara vatten. Så jag känner mig bättre, men jag ska lägga mig och scrolla lite på TikTok eller lyssna, fortsätta lyssna på den nya ljudboken. Oh, precis när jag kom in innanför rummet, och nu pratar vi sekunder när jag kom innanför dörren, så var de färdiga med städet. Så det var ju gött. Alltså de har bäddat sängen, den ska jag nu förstöra igen. I love that for me. Och sen så, nu ska jag först hitta, jag tror att jag ska ta en huvudvärkstablett. Tycker att jag sett några, jag har inte käkat någon på hela resan tror jag. Jag tror att de där 15 miljoner drinkarna igår satte sina spår. Är det lite trött? Jag känner mig inte bakför eller något sånt. Jag bara är så jävla trött. Det är ditt fel. Jag hade kunnat det om du inte fanns. Det tror jag inte. Jo! Ja. Du hade inte druckit så många drinkar om inte jag var med. Jävla hets. Så är det. Jag vill inte riktigt... vad ska jag göra? Jag är trött. Jag ligger bara här och lyssnar på min ljudbok. Fredrik, titta på något eller? Ja. Titta på YouTube. Jag tror att jag ska byta om till badkläder och gå ut i poolen. Det är molnigt där. Jag tror det ska regna ikväll. Så vi får se vad vi hittar på. Imorgon ska vi åka hem. Så är det. Säg inte så. Varför dör jag då?
Vi ska åka hem imorgon. Ja, vi ska åka hem imorgon. Men vi har hela dagen här imorgon också. Ja. Innan vi åker ju. Ja. Mm. Jag har i alla fall tagit på mig lite, vad heter det, badkläder. Och solkräm. Och ska nu försöka... Oj, vad det låter. Är det Oskar redan? Nej, men jag tänkte, det ska bli dåligt väder som fan här senare idag. Så jag tänkte för att det skulle regna 20 milliliter, millimeter. Vad säger man? Ja, och... det är ju mycket. Så jag tänkte att jag skulle njuta av poolen och solen. Lite till. Alltså, jag vet inte. Jo, men ställa mig här borta kanske. Sen är jag inte. Jag ska vända ner. Vänta. Ni ska få se. Kommer ni ihåg att jag brände mig häromdagen? På låret. Kolla, det var ju här jag brände mig på riktigt då. Det andra laser jättefort. Så här får jag smörja mig 700 miljoner gånger nu så kan jag inte göra illa mig ordentligt. Det är jag lite öm faktiskt. Ja, alltså vi har badat. Fredrik har kommit ut också till poolen. Han är här borta. Jag ska vända på er. Säg hej älskling. Hej. Och nu... ska vi beställa mat och vi har bestämt oss för, alltså det är så roligt för det är så kul, men skitsamma, vi har bestämt oss för att beställa från Donken och vi beställde allting som vi ville testa för att jag ville göra en TikTok när vi testar Donken i Indonesien eller på Bali, så det kommer massor av mat här om en stund och jag tänkte att vi kanske, efter vi har gjort lilla testvideon älskling, så kanske vi kan titta på ett avsnitt av Griselda. Ja. Nu har vi tagit fram Griselda och kolla här, vilken jävla påse med mat. Okej, vad är det här för något? Kyckling. Ja. Vad många som är kyckling med ben du köpte. Ja. Som inte jag äter. Nej. Nej. Okej. Okay. Kyckling. Chicken fingers. Vanliga nuggets. Spicy nuggets. Curly fries. Hur smakar? Curly fries. Mm. Chicken bites. Mm. En chicken snack wrap. Är det här en cheeseburger eller? Det är en vanlig cheeseburger. Cheeseburger. Mac spicy chicken. Du har, vad är det där? Det där kan snurra lite annars. Om du bara vill hålla upp den lite. Ja, det är någon baguette som de har. Aha. Och så lite mer kyckling. Och very spicy. Hon luktar väldigt spicy till och med. Okej, vi dyker in i det här. Samtidigt som vi börjar titta på Griselda. Sen får ni en, kanske en halvvägs uppdatering och en... Nu vill jag i alla fall börja med den här snackwrappen. Okej, nu har vi ätit oss igenom en del. Den här som hette... Jag vet inte vad den här hette. Chickenburger? Ja, Mac Spicy tror jag den hette. Jättegod. Wrappen är min favorit. Jag hade ätit, jag kunde ha ätit 7 till sådana här bara. Vad har du fått sitt om något? De här kycklingarna som är spicy, crispy, var väldigt... Ja, vad ska man säga? Moist, inne i den. Spicy på utsidan, väldigt crunchy, favorit. Det som var bäst var väl cheeseburgern, den var torr. Cheeseburgern var torr. Den smakade som var hemma. Jag saknar goda dippsåser, men de som fanns är barbecue och sweet and sour. Barbecue är ingen favorit, sweet and sour var okej. Spicy nuggetsen var jättegoda. Konsistensmässigt som de hemma, men en annan typ av spicy. Ja. De vanliga nuggetsen smakade precis som vanliga nuggets hemma. Curly friesen, svingoa. Chicken bitesen okej. Okay. Chicken bitesen okej, okay, ja. De här är svin. Tårar, där är chicken fingers. De har varit friterade i 25 minuter typ. Ja, men än så länge är gott alltså. Ja. Det kan inte bubbla. Men generellt sett så är allting spicy. Ja. Och då chili i allt. I allt, ja. Aha. Så det är, hur var cheeseburgern då? Var det något i den? Ja, den var också i den. Så om du tänker att du ska gå och käka för att du är jättekänslig mot stark mat så kanske inte Donken är din... favorit, nej. Mm. Här kommer mannen i mitt liv med vad? Muggisar! Jonas! Jag vill bara börja med att säga att jag är morse... Alltså, Maggisen vill inte göra någonting annat än att ligga här hela dagen. Vem bjuder du för?
Nej, men jag ljuger inte. Jag bara känner mig lite missförstådd. Valde du någon? Oh. Ja, jag valde den caramel... Kolla. Samma som du valde. Men jag valde fler. Kolla, men ni ser inte ett jävla dritt. Oh my goodness. Jävlar gott lukta lukta. Sist Maggisen var så här trött en dag, då hade jag sedan öroninflammation i 3 veckor. Ja. Jag är svintrött, jag blir inte då piggare. Jag skulle bara ha nappat på morgonen när jag tänkte att det skulle göra det. Ja. För att jag orkar inte göra någonting. Fredrik förslagar saker och jag säger... Måste vi? Sen så är det alltid så här, vi åker hem imorgon. Men vi har hela dagen imorgon också. Så man kan inte börja härja om och åka hem redan. Jag är så torr på kroppen så jag håller bara på att smörja in mig lite grann. Jag använder Indie Beautys kräm. Jag är så torr så det kliar liksom med stora driv på huden. Så jag försöker bara smörja in mig lite. Och inte göra ett jävla dritt. Fredrik sa det också. Han bara låtsas som att... Fredrik är lite mer så här. Man förväntar sig att göra så mycket på semestern. Så nu gör vi saker. Fast han egentligen inte heller vill. Förstår ni? Så nu sa vi det. Att nu skiter vi det här. Vi gör inte mer nu idag. Äter någonting gott ikväll sen. Klockan är nu 19 på kvällen. Och Fredrik är inte här. Jo, han var där. Jag var bara här, älskling. Ni skulle ha sett dem förut. På det här stället. Alltså, det kom in 4 karlar. Så här och bara, fem karlar och bara städade, du vet, så här. Plockade undan alla solgrejer, stängde för alla grejer. De ville bädda sängen men jag låg där så det fick de inte. Och det var bara som ett stort, ja. De bara kom helt enkelt och körde fullt på. Ja. Är det skönt att bada? Vi fortsätter dagen i sängen. Vi har beställt lite mer gryta. Jag har grytan där jag har rensat, det var kycklingbitar med ben. Så jag har rensat den redan och blandat ihop allting och så har jag en iste. Och Fredrik har någon räkgrej eller? Ja, det är någon curry med räkor. Curry med räkor av något slag. Mm. Och nu ska vi då fortsätta titta på, ska vi fortsätta titta på Griselda eller? Ja. Yeah. Jag har också en ny sån här iste, fräste, men det här är honung. Den lär ju vara ändå sötare. Oh. Den var ändå sötare. Det var honung. Hur många? Många blommor. Oj. Ja. Men det blir bra till den starka maten. Nu har det börjat, så nu... Jag ska bara smaka en gång och se om den var god. Om det kameran, var din bra? Du tog räka eller? Jag har smakat den. Var det räka? Mm. Oh. Den måste du smaka. Mm. God morgon. Morgon. Vi avslutade typ inte vloggen att börja gå för vi gjorde ingenting mer liksom. Med det sagt vill jag säga det att nu är det jag som är dålig i magen. Jag har varit på toa 550 miljoner miljarder gånger igår eller i natt. Så jag är lika trött idag som jag var igår. Nej det är jag inte, men jag är i alla fall ingen pigg. Med det sagt så har jag inget ont i magen eller så jag tror inte att jag är någon magsjuk eller så. Utan jag bara... Resemage. Ja, dålig magen. Idag ska jag åka hem. Klockan är 09:26 och jag båda varit vakna ganska länge. Men vi beställer precis, istället för att gå bort eftersom jag vet inte om jag behöver gå på toa med, så beställer vi lite frukost till hotellrummet. Och sen så ska vi väl börja packa i ordning och lite sånt sen. Vi ska gå och hämta tvätten och det som vi lämnade in på tvätt igår och så. Men I'm very excited to go home. Faktiskt. Alltså jag fick en bild på, eller en bild på hunden idag av min bonuspappa. Och kolla. Det här är Ali, det är min mamma. Ali som tigger vid köksbordet när de äter. Alltså de är inte färdigt, men då vill han gärna vara i knät. Oh my goodness, I miss him so much. Om ett dygn i svensk tid så får jag dra min hund. Det är lite suddigt på skärmen för att det är varmt här ute och kameran stod inne där det var AC. Men avokado, toast. Jag tog vattenmelonjuice. Oj vad gott, Fredrik tog apelsin. Ja. Och nu ska vi äta, nu blev det jättesuddigt igen. Ah, ja. Okej, okay, det är lite dimmigt på kameran men det ösregnar ute. Och jag ska gå och hämta tvätten nu bara, klockan är strax 11. Och det ösregnar som sagt ute. Men jag hade ett paraply på rummet så jag har bara gått med det. Det är bara lite svårt, jag kan inte torka av kameran heller så det är därför det är lite dimmigt just nu.
I can't do much about it. Men ja, jag hoppas att tvätten är klar nu när jag kommer i alla fall. Så jag kan börja packa sen. Det är tur, nu ska vi se. Det är tur att det inte har regnat så himla mycket, för att det är så fuktigt i rummet eller i luften att kameran bara tjushu. Men jag fick i alla fall hämta min tvätt. Alltså kolla, det är så fint. Tänk om man hade någon som tvättade hos en hemma. Och hon sa det också, jag hade fått en stor gul fläck på min vita klänning från när vi var ute åt skaldjur häromdagen. Och den fick hon bort. Så I'm excited, och här ligger jag, ska öppna för att det här sättet som jag reste hit i. Det var därför jag ville ha tvättat mest. För att jag vill ha det sättet på mig när jag reser hem, och gärna rent. Nu är Fredrik tillbaka från sin massage. Var det bra, Tobis? Det var bra. Vad bra. Så. Jag sa det, vi packar om alla väskorna så att det är enklare att få i allting. Ja, och att vikten blir jämn. Ja, precis. Färdiga. Här har vi handbagage och vad jag ska ha på mig. Fredrik har en liten hög där med vad han ska på sig. Elheter som laddar, skor. Vad var det här då? Ja, det var alla våra badkläder ner utifrån. Där skulle jag kunna lägga ner. Där är alltså, de ska tvättas direkt när de kommer hem. Men de var inte direkt blöta, bara fuktiga. Jag har lagt ner en av mina necessärer. Jag har lite necessärer kvar. För jag ska ju duscha eller i alla fall bada eller någonting innan. Och vi har också med rena underkläder, så om vi två vill duscha eller vad som på loungen i Qatar. Tänk att man ska hem och frysa nu, hörni. Alltså jag längtar efter min hund så mycket, ni förstår inte. Det är så, alltså det är så fuktigt i luften att kameran ballar ju ur. Jag ska ställa in den alldeles strax. Men nu är det klockan en timme. Alltså egentligen är det utcheckning nu vid klockan 12. Yep. Men vi fick, det kommer någon att checka in sen, så vi kunde inte vara kvar längre än till klockan 1. Och då vid klockan 1 så har vi ju bokat via hotellet här nu. Oj, jag känner Malena var här. Ja. Transit till flygplatsen. Ja. Så nu badar vi bara. Hej då. Hej då. Badat, duschat, tvättat håret. Klätt på med lite rena kläder. Vi har typ packat klart. Det är strax, strax att åka, eller hur? Ja. Hur känns det? Det känns för bra. Det känns som en skön semester i alla fall. Tillbaka till verkligheten. We don't care about nothing else. But the dog. Det här var utan tvekan det bästa hotellet i Bali. Det var också utan tvekan det dyraste. Så det att... Så för den sakens skull, men det var så jävla bra. Nu ska vi dra och checka ut och åka till flygplatsen. Ja, det gör vi. Nu sitter vi i taxin och har precis checkat ut. Det gick ju bra, eller hur? Så himla trevliga, alltså shit. Den här typen av lyx, det har vi aldrig varit på. Vi har aldrig varit på så här fint hotell där alla är så himla trevliga. Jag är så glad att det var det blev i slutet. Ah, ni är lite ångiga igen, hörni. Det är vad det är. Nu är vi på... flygplatsen, och vi är absolut i jättegod tid, men både jag och Fredrik var överens igår när vi, oj, när vi bestämde att vi inte skulle göra några äventyr idag. Nej. Så himla jobbigt, nu är jag trött, nu vill jag åka hem. Nu är allt jag tänker på, bara jag skiter i allt, jag vill bara åka hem nu. Innan vi gick vidare till säkerhetskontrollen så tänkte vi äter så att vi vet att det finns någonting i magen. Ja. Annars kommer Maggisen att börja gråta, och det vill inte Fredrik. Nej. Oj, här finns det, man kan boka vilken man vill själv. Vi valde givetvis en asiatisk restaurang. Här är Fredrik, han tog en vietnamesisk fö. Fo, fö, oklart. Den ser jättegod ut, eller hur älskling? Med vagukött. Vagukött, tog du det till och med? Ja, den där gumman betalar så tar du vagukött, ja. Det kostar bara 50 000. Nej, måste jag. Och sen, jag har en liten cider. Fredrik lämnar inte semestern bakom sig ännu. Nej. Nej, jag har redan ätit den, så jag vet redan att den är god. Men det här är gyoza med kyckling. Svingo. Alltså pinnarna som man fick här var jättehala, så mycket typ inte att hålla i. Så det var väldigt svårt. Yes. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Där kom min riktiga rätt. Gyozorna tog vi vid sidan om. Kyckling, chilikyckling tog jag. Nu har vi gått igenom immigration och säkerhetskontrollen. Det tog sammanlagt 4 minuter. Från att vi gick innanför första blippen tills vi var ute igen. 4 minuter eller? Ja. Väldigt fint här. Nu försöker vi, hela den här övervåningen här uppe är lounges. Och här ser det ut att vara Premier Lounge, älskling, ser du? Fredrik får gå först, så
så han kan checka in oss. Och här är då alltså, den heter Tujuan Lounge. Och det är alla de här företagen som är där. Okej, så loungen hade två våningar och här nere var det nybyggt och AC sa hon. Så hon rekommenderade oss att gå ner hit så fick vi jättestjärna. Här bak är baren, free drink såklart. Och där finns det lite mat och så. Jag ska ta med er chatt, men jag ska gå hämta något att dricka först tror jag. Okej, jag satt där inne i 30 minuter typ och sen är jag redan uttråkad. Så jag gick ut här nu i butiksområdet igen och ska gå och titta lite på, jag vet inte, titta på någonting. Jag kanske går tillbaka till sminkgrejen och sånt, jag vet inte riktigt. Men jag ska i alla fall gå bort hit där vi inte var. Och ska titta, vi ska ju sitta ner liksom ett dygn nu typ. Så hade det perfekt att gå runt och kika lite. Jag köpte en hel påse med grejer, ni ser lite vad som är igenom. Bland annat två stycken giftset med L'Occitane. Sen hade de lite grejer från bland annat L'Oreal och Lenage som inte finns i Europa eller Sverige. Bland annat en SPF-spray från L'Oreal som jag aldrig har sett. Som jag tror bara finns här i Asien. Spännande, så jag köpte lite sådana saker som jag tänkte vi kunde göra lite roliga typ. Jag vet inte, TikTok så lite om. Jag kan inte öppna den här och visa er nu tyvärr för att den här får jag bara öppna efter min final destination, så efter Köpenhamn. So that's all good. Vi har fått nu, jag vill bara säga att jag har fått ett helt jävla vardagsrum att sitta i. Inte ens bara en sittplats utan ett vardagsrum, vänta ska jag visa. Här är alltså ett bord, jag har en stol och stolen som jag sitter på. Det är verkligen super fint. Och jag tror att Fredrik kommer att sitta, om jag tänker rätt så sitter Fredrik precis här. Men vi får se om det är så eller inte. Men det är väldigt nice. Tack Fredriks poäng som har gjort det här möjligt. Åh, nu sitter vi. Har jag tagit på den här åt fel håll? Nej, det har jag inte. Jag har tagit på mig min tröja. Nu åker vi snart. Vi har inte lyft än. Vi har faktiskt inte ens lämnat gaten. Jag ser fram emot att sova här flighten. Fredrik har fått sin meny, han säger att det ser jättegott ut maten. Som vanligt, jag kan inte fatta att vi sitter. Man har som en egen svit, jag har en egen dörr här liksom. Så jag kan öppna och stänga bäst som jag tycker. Vilket jag... Eller, och champagnekorkarna. Och champagnekorkarna flyger jag, inte i våra glas. Jag dricker en liten juice. Och ja, så jävla gött. Snart är vi hemma och det känns så bra. Okej, nu har vi börjat få maten. Det första jag har fått är en liten sån här... Amuschbusch. En minis. Men det är en skalle på den här, den kan jag inte äta men så får betalt. Så, den luktar jättegott. Men varsågod Fredrik. Tack. Och om någon undrar vad jag tittar på tvn så tittar jag på en av världens bästa filmer, Sagan om de två tornen. Nu har jag fått min mese, min arabiska mese. Alltså det är så gott. Jag lever mitt bästa liv. Nästa rätt har kommit och jag valde en spicy räka. Det är alltså lite räkor, ris och en stark sås. Och en pak choi på sidan. Ganska liten, vilket är lagom. Så att det blir alldeles för mätt. För jag har också tagit en crepe till efterrätt. Luktar ljuvligt. Oj, oj. Otroligt. Alltså, det kan vara vilken fin restaurang som helst. Vad är din rätt, älskling? Jag har en biff med rödvinssås och en polenta någonting. Den ser jättegod ut. Luktar jättegott. Nu ska de precis börja slåss på Sagan om ringen, eller Sagan om två tornen. Men kolla, min sista lilla efterrätt när jag ska sova. Det är alltså en crepe med någon typ av kokosgrej. Och luktar fucking ljuvligt. Okej. Jag sov exakt en timme. Sen så fortsätter jag titta på Sagan om ringen och beställde mig en liten macka. Jag vet inte om ni ser något. Men det är en panini med pommes. Okej, vi har kommit in på Qatars flygplats och vi har gått igenom säkerhetskontrollen för transfers. Det gick jättebra. Jag vill bara säga att jag fick en sån flashback, jag får prata om det nu. När vi stod i kö här innanför security, jag ska inte filma dit, det får man inte. Så det var där jag fick, alltså ni var med när vi åkte till Zanzibar, var det 3 år sedan nu då? Ja. Ja, då fick jag en panikattack där för att vi fick vänta på den här flygplatsen i 20, fy fan, värsta dygnet i mitt liv. Och jag var jättesjuk. Utmärkt. Så var det med det. Men nu var det fint. Nu gick det bra. Ingen som är sjuk. Nej. Och inga förseningar än, så vitt vi vet. Nej. Vilket båda gott. Jag vet inte vem som släppte in oss här nu, men jag vill bara säga det att den här loungen som vi är i nu, det är en full ass restaurang. Alltså en full ass à la carte. Det är sjukt. Okej, de dukade bordet för oss, men alltså nu pratar vi alltså en full restaurang med alltså, kolla, det står människor med kockhattar. I hela salen. Vi snackar full on waiters. Vi snackar
prov och stubb. Kolla bara maten, älskling. Ja, det kan ju vara vilken topprestaurang som helst. Det här är... Ja, verkligen. Alltså jag förstår ju varför människor reser. Alltså jag förstår varför rika människor reser. Om det är så här att resa när man är rik. Jag vill bara säga det att biljetter kostar en jävla massa pengar. Och för en vi uppgraderar med Felix poäng. Alltså som han får via jobbet. Men alltså det är... Det här är alltså det här glaset med champagne som är fucking fyllt till brim. De här flaskorna med champagne kostar 5000 kronor styck för en flaska. Och det här är typ en, jag vet inte, tredjedel av en flaska typ. Det är alltså à la carte meny här. Allt från arabisk mat till västmat till sushi, kockar. Alltså det är typ 15 olika efterrätter där borta. Det är synd att klockan i vårat huvud just nu är typ 4 på morgonen. Om man tittar baliansk tid då. Baliansk tid, men balig tid liksom. Klockan typ 4, så jag är inte sugen på någonting. Men jag sa till Fredrik att jag är tvungen att ta ett glas champagne. För jag måste smaka den här 50 kronor champagne. Det är som det. Maten var god. Min paner var lite tråkig. Så jag tog också 4 sushibitar. Det är bara för att jag måste smaka. De står liksom där borta. Jag vill inte filma, det känns så himla rude här. Men de står liksom lite där borta. Och snurrar sushi liksom. Kolla vilken sushi. Jag åt den precis. Den var jättegod. Jag skulle bara ätit det. Skulle inte ha tagit andra. Mums. Kolla dessertbordet. Det skulle göra Jossan proud om hon var här. Då skulle hon bara äta här, ingen annanstans. Det lär gått till sen. Här sitter Fredrik. Jag har varit iväg och visar min påse. Jag har köpt 2 saker. Vill du visa vad som är i den? Det är en ansiktspalett från Make Up For Ever som alltid är slut på Sephora hemma. Och sen är det en glitterpaste ifrån Valentino. Oh my goodness, jag ska visa er runt lite nu. Här sitter Fredrik. Och det är alltså loungeplats exakt överallt. Och här uppe då var det, alltså på övervåningen, var där vi satt och käkade middag då. Där finns ett rökrum, toaletter, duschar, massagegrejer, spelrum längre bort. Och kolla här, här är det som, här är det som en kolla här, stor vatten, jag vet inte, pool. Det var en herre som vinkade till min kamera, han var jätteglad, ni såg honom kanske lite grann. Det är ju, det här är ju liksom lyx, jag förstår ju typ inte den här typen av lyx, jag önskar att vi var här på dagen så att jag orkade njuta någonting. Nu bara håller jag på att gå runt så att jag inte somnar. Men om typ 10 minuter, en kvart, så ska vi gå till gaten tror jag. Nu är vi tillbaka på flyget. Hur känns det, älskling? Det känns bra. Är du trött? Ja. Dags att sova nu då? Ja. Vad skönt. Ett glas champagne och sen sova. Ett glas champagne och sen sova. Ja, okej då. Okej, så nu är vi på flyget. Jag har satt på mina hörlurar. Jag ska starta en ljudbok nu. Och sen ska jag gå och lägga mig och sova. Det ska Fredrik också göra. Och jag vill bara säga att nu ska jag sova. Och sen så beställer jag en lätt frukost. Det finns här som heter Light Continental. Som är redo för mig då när jag vaknar, vilket blir alldeles perfekt. Men jag vill bara säga att nu när vloggen börjar närma sig sitt slut, så vill jag bara slå ett slag för att ni kikar in BookBeat. BookBeat är ju alltså världens bästa ljudbokstjänst. Jag använder det hela tiden, jag har massor av rekommendationer. Och vill ni ha en rekommendation så skriver jag redan för. Margareta ger er alltså 60 dagar gratis lyssning. Och jag lämnar både rabattkod, länk och allting i min beskrivning där det står lite mer där ni kan läsa om det. Nu ska jag zup direkt lägger mig att sova. Vi landar om 7 timmar i Köpenhamn och jag hoppas sova 6 utav dem i alla fall. Så härligt. Okej, kanske 5 för att jag brukar fasta. I det så vill jag säga att vi är hemma. Jag skippade några steg, till exempel tåget hem hit och så vidare, för jag har bara sovit och varit trött och grinig och tjurig och gud vet vad. Fredrik tog nu bilen bara snabbt och skulle åka och hämta lite frukost till oss imorgon. Klockan är strax efter lunch. Vi tog lite Max på väg hem från tåget. Pappa var och hämtade oss. Och nu är vi så trötta. Mamma kommer med 100 om en stund. Och med det vill jag bara säga tack så mycket för den här vloggveckan. Tack för allt stöd. Jag vet att ni har varit helt otroliga. Och om ni har gillat vloggveckan, glöm inte bort att gå in på vloggarna. Lämna en kommentar. Tryck tummen upp. Gör det så blir jag jätteglad. Hoppas att ni har gillat den här vloggveckan. Så hörs vi igen very soon.